Nej. Wow. Det här är helt sjukt vad de har gjort. Man blir lite rörd nästan. Uppe i Härjedalens vackra och milsvida fjällvärld ligger den lilla byn Ytterberg. Och högt uppe på berget står även en gammal timmerstuga från 1800-talet. Den byggdes ursprungligen som boende åt två familjer och resterande del som ett stall. Och för några år sedan så köptes den av konstnären John och hans familj. Och hans dröm är att förvandla den till ett riktigt konstnärshem. För mig betyder den här platsen ganska mycket eftersom jag är född här. Jag har min pappa som bor här och jag har mina fastrar och min syster och massa vänner. Jag har sprungit här sedan jag var barn. Det är en fantastisk plats att komma till tycker jag. Min pappa bor ju 300 meter nedför backen här och sedan jag var barn så har jag alltid sett den här stugan på håll. Aldrig varit riktigt fram och tittat, men jag har alltid tyckt att den var mystisk, väldigt fin och... Och jag har liksom drömt lite grann om den där stugan och hur den såg ut inuti och sådär. Så när jag fick chansen att köpa den så slog jag till direkt. Hallå, tjena, tjena. Tjena. Det var ett jäkla veder du bjuder på. Ja, välkommen. Tackar, tackar. Hej, John. John. Välkomna. Mycket snö är det här. Ja, verkligen. Berätta om stugan. Jag är ju verksam konstnär och bor i Stockholm annars. Och är här uppe på somrarna. Men vad är din dröm med den här stugan då? Liten hemlig dröm man har är väl att det skulle bli en som en Härjedalens songård eller Carl Larsson-gård. På ett skämt så att säga. Ja. Det är inte så pampigt. Men det kan ju bli nu när det ni är här, eller hur? Ja. Men golvet håller på att rasa in och det springer råttor överallt. Och, ja. Gå in och titta. Ja, vi går till. Jag tror vi går och tittar istället. Jag hänger med. Var det råttfällorna med dig? Så, välkommen. Tackar, tackar. Ja, men här var det gamla köket då. Det har varit en gammal vedspis där i hörnen, va? Ja. Är det här alster som du har gjort då? Ja, precis. Så det här är lite Härjedalsinspirerat. Du brukar det som ateljé idag, men vill du ha det som en mer renodlad ateljé? För nu står det ju lite... Ja, det är lite smidesaker, ja. Och det är lite vevstol och det är någon gammal bruksföremål. Ja. Nej, men jag skulle ju vilja... Jag behöver ju en... Alltså ett vardagsrum, allrum också till familjen liksom. Ja. Och ett utrymme där man kan måla och samlas. Och... Ja, men det största utmaningen är ju att få till någonting som kan vara bestående. Alltså golvet är så fruktansvärt snett och vilt. Det är som att gå i Lustiga huset. Man får så slagsida. Och det funkar för mig som har ett ben som är lite längre än det andra. Men för alla andra så är det bara en pina. Det är risigare än vad man kommer ihåg. Ja. Ska gå ut till de andra eller? Ja. Så de inte fryser ihjäl ute. Nu har vi tittat. Ja. Och jag har sett vad det finns att göra. Och det finns rätt mycket att ta tag i. Ja, visst. Gör vad ni vill. Oh, det gillar vi. Barnet tänker songård. Tänker stort. Ha det bra. Ha det gott. Hej då. Hej då. Ja, det är ju lite... nervöst att lämna över stugan så här såklart. Det är kort om tid och det är kallt och det är för jävligt ute och det finns ju ingen el, ingen vatten, ingen värme här så att jag är inte avundsjuk på att bygga idag. Oj! Tjena! Hej! Där är jag ju. Jag hoppas ju verkligen att de gör någonting jag gillar. För jag har ju lite udda smak. Jag gillar ju det här genuina och återbruk och raffa stilen. Välkommen hem! Tack så mycket! Välkommen! Nej. Wow! Är det något sånt här? Det här var helt... När jag öppnade upp hela taket alltså. Oj, jäsiken alltså. Och det här golvet, ja. Precis, med så här blandade färger också. Det blev riktigt häftigt. Vi tog det vi hittade av ditt. Det här är helt sjukt vad de har gjort. Supersnyggt. Allting är liksom... Det är som att kliva in i en låtsasvärld. Jag måste nästan gå ut ur stugan och kolla att det är min stuga. Ja, man blir lite rörd nästan.
Allt du har samlat på dig. Mm. Yo, shit. Vad snyggt. Kolla, det är som ett museum, ja. Ja, vi tyckte du hade så jäkla mycket fräcka grejer så ja. Vi ville... Det här är supersnyggt, ja. Det är så mycket detaljer när jag kommer in så jag vet inte vad jag ska titta ens. Är det här originalfönstret? Det är ditt originalfönster och dessa två låg uppe på vinden. Asså. Så det är också dina. Titta, det är som julkalendern. Ja, precis. De var ju supersnygga ju. Det visste jag inte att jag hade. Jag tycker verkligen mycket om fönstren också. Den här öppningen mot väst. Och så kunna se solnedgången och få det här kvällsljuset rakt in. Det kommer bli helt magiskt i sommar. Fantastiskt. Är du nöjd? Ja, verkligen. Så det här med Carl Larsson-gård var ju ett skämt, men ni tog det på blodigt allvar. Vi har i alla fall tagit ett första steg mot det. Ja, men det här, alltså jag har ju drömt om att ha en öppen eld där man ser elden så där också. Superfin. Och det är lite värme, det kan det nog kanske faktiskt vara här när det är lite kallt också. Ja. Nu kanske kan måla lite även på vintertid. Lite vintermotiv. Ja, precis. Lite vinterhimlar. Ja. Lite vinterharar och norrsken. Precis. Ja. Men vet du, du ska få njuta av utsikten och kanske nya motiv här. Vi ska vidare på nya äventyr, så vi kommer säga hej då. Tack så mycket. Fantastiskt. Ja. Det här kommer bli en ny social plats i våran stuga för att jag har ju saknat vardagsrum. Jag saknar en ateljé som är funktionell. Hej då! Jag sätter mig här och kanske tar med jackan. Ja, du gör vad du vill. Ja. Här kan vi sitta allihopa och mysa om kvällarna och tända en brasa, måla lite, pyssla, lägga pärlplattor. Här ska det skapas mycket. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!